Välkomna tillbaka till en ny video på kanalen och tack så mycket för supporten på senaste videon. Idag tittade jag reda på hur lätt är att 290 rata draft just nu. Kan vi slå världsrekord som ligger på 192? Jag tror Finch fick 192 rated, det är det högsta jag sett någonsin. Så har ni sett den högsta rating på draft, kommentera nedanför vad den högsta är. Och ska vi försöka slå det idag. Vi har 1200 FIFA poäng och en drop kostar 300. När FIFA-poängen tar slut så tar vi slut med våra försök. Och tycker ni är kul med sådana här videos, droppa en like. Och tycker ni är kul med Team of Tear, droppa också en like. Och en kommentar vilken spelare ni har fått som bäst under Team of Tear-veckan. Även, kolla in den här merchen i beskrivningen, tack och hype, grejerna skitnice. Den här är broderad, jättefin, jättefin. Jag diggar den som fan, tycker den är fet som fan. Men, nu drar vi igång vår första draft. Jag är sjukt hypad, jag vill öppna mer packs ikväll också. Om de släpper alla Team of the Year så kommer vi öppna alla de här packsen. Men vi har med formationerna, det var inte så jävla bra. Men vi tar en vanlig 4-4-2 kan vi köra. Hur många Team of the Year får vi och hur högt ratat blir det? Vi har ju Messi att kunna välja här. Och eftersom han har Team of the Year kommer inte jag välja honom, utan jag väljer Neymar. För vi har rating och vi vill ha bra kemi. Vad är striker nu då? Det är ingen Kane i varje fall. Men vi tar Mertens 87 ratad. Andra anfallen då, det här är inte den bästa formationen för att få en högt ratad draft, det är inte. Vi har Bundesliga där. Vi tar Serie A, lite länk med Mertens. För jag kommer använda dem. Vad får vi nu då? Ingen De Bruyne eller Kanté eller Modric. Andra centimeter nu då. Kan vi få den här gången? Nej, men vi får 90-rated Hullet. Jävlar vad nice det är. Hullet 90-rated, let's go. Var den höger mitt nu då? Ja, det är skit, men vi tar Routledge. Vi tar mitt, vad kan vi få? Ramos, kan vi få Bonucci? Vad får vi för någonting? Bonucci's Monster Watch kommer vi inte ta, för han har ju en Team of the Year. Men vi kör på en vi kör på Garay. Förhoppningsvis kanske vi får lite mer La Liga. Eventuellt Ramos nu. Nej, det får nog inte. Vi får en Granqvist, vi tar dig. Vänsterback, Marcelo, Team of the Year. Kom igen nu, vad får vi för någonting? Nej, det är jättedåliga paket. Eller det är jättedåliga val här. Inga paket här inte. Vi kör på en ja, det där vet jag dåligt vad. Köp på Lebas. Jätteskum och konstigt draft där i alla fall. Högerbacken, vad får vi nu då? Jean-Fran, okej. Okay. Vi tar väl dig Jean-Fran. Kemin är lite kaiko om jag ska vara helt ärlig. Målvakten, ingen det sker, det tror jag verkligen inte. Vi får Fabianski, länkar inte med någon. Vi får ingen från La Liga, så vi tar väl Fabianski. Så 66 i kemi, 85 betyg. Jättedålig start. Det är bara Neymar och Hullet som är bra för oss. Men det är inte över än. Vi tar första reserven i alla fall. Här får vi bara skit här också. Men vi tar Garcia som är från La Liga. Nästa spelare. Vad har vi här då? Inte den Team of the Year än så länge. Mané, vi har Roberto. Roberto är inte så jävla nice heller. Men vi kör på honom ändå. För jag vet inte vad. Vi har tre reserver kvar. Sen är bänken kvar. Coutinho i fel laget. Coutinho i Liverpool och inte i Barcelona. Vad får vi nu? Pogba, Suarez, Ronaldo, Team of the Year. Klart som fan vi ska ta dig oavsett om vi har en Suarez också som kan få in i truppen. Så vi tar lätt dig Ronaldo. Vi låter dig vara kvar där på bänken. Eller på reserven i alla fall. Sista reserven nu då. Vad har vi? Ja, det är Adoris. Vi har Sanchez. Men vi köper Adoris. Vi byter ut sådär. Vi kan nog skifta så där och så gör vi så och sen tar vi in Ronaldo där. 70 kemi har vi just nu. Alrighty, alrighty, alrighty. Här kan vi ta in den där, så har vi 72 kemi till och med. Så ja, vi börjar på avbytarna nu. Jag tror det är nästan kört, men man vet aldrig. Vi tar Delefeo i varje fall. Vi tar nästa avbytare. Vad har vi här? Vi har John Guidetti i nya laget Deportivo. Såklart som fan vi ska ta det i John Guidetti. Nu ser kemin ut så där. Vi kan ta in dig, det blir sämre kemi. Okej, det blir bara sämre. Vi har fem spelare kvar att välja. Kan vara någonting fett nu då, kom igen. Au! Haji, legend. Vad händer? Vilket mittfält jag har med Haji och Hullet och Ronaldo. Wow, vad sjukt alltså. Vi har fyra spelare kvar. Jävlar vilka bra legender. Nu är det skit så vi tar bara någon random. Tre spelare kvar. Vad har vi för någonting? Det är Valencia som borde ha fått en Team of the Year enligt mig. Vi tar Pareja. Vi får upp kemin till 86 i kemi. Två val kvar. Sista backen i varje fall. Här har vi Naldo. Ingen annan som får någon kemi, nej. Då kör vi på dig Naldo. Sen sista spelaren, det är målvakt. Kan det vara De Gea? Det är Handanovic, det är Lopez. Vi tar Lopez och så ligger på 95 i kemi. Jag kommer inte mixa runt med laget, för det är ändå ganska dåligt. Men Ronaldo, Haji, Hullet. Jävla vilka cool. Och vi ser hur det här försöket går i alla fall. Vi har tre försök till på oss, om jag har räknat rätt. Men vi får en bättre formation nu. En 3-4-2-1. Och ursäkta mig om jag är så jävla hypad, men det är grymt kul det här. Har vi en Team of the Year? Messi har vi, let's go!
Har vi en vänster forward nu då? Kan det vara Cristiano Ronaldo? Kom igen, kom igen. Neymar. Sanchez också. Men vi tar Neymar för rating. Höger forward är Bale eller något sånt där. Dybala. Dybala har vi också. Striker vill ha typ, jag vill typ ha Suarez. Suarez vill ha nu. Vanliga Kane. Eller Kane i form blir det. Men vi tar Cavani för att länka upp med Neymar. Riktigt bra start måste jag säga. Riktigt bra start. Första centimetern är det också en Team of the Year. Team of the Year, Kevin De Bruyne. Kungen De Bruyne. Nästa centimeter är det en till Team of the Year nu då. Pogba. Nej, men vi har Iniesta, vilket är nice. Så vi byter över sådär. Vi kör vänster mitten nu. Inte det roligaste kortet. Men vi har en Morales. Det är inte den bästa kemin för sådär. Men vi kör så i alla fall. Vi kör mittbacken nu. Kan vara till Team of the Year. Nej, det ser mörkt ut. Vi tar Navarro som länkar med Iniesta. Andra mittbacken. Ramos nu då. Kom igen! Nej, men vi har Boateng. Vi har Chiellini. Det är högt ratade spelare. Det är det faktiskt. Men om vi tar Chiellini ska jag länka med Dybala där på högerkanten. Vilket är riktigt fett. Sista mittbacken är Bonucci. Vilken kung. När vi gör så där såklart och byter över sådär. Så vi har 79 kemi just nu. 89 betyg. Jävligt högt ratat lag tror jag. Målvakten Ter Stegen och Handanovic, vilket är nice. Handanovic är 83 i kemi och Ter Stegen 86. Om vi kör med Ter Stegen. Nej, vi kör på Handanovic och chansar på lite Serie A backlinje. Men just det, 91 betyg, 83 i kemi. Riktigt bra start. Första reserven, vad får vi nu? Kom igen, det är Mertens som är 87 rated, vilket är nice. Men ska vi helt ärlig. Nästa reserv, kom igen, kom igen, kom igen. Fekir, Mbappé. Mbappé kan vi ta. Det har varit nice nu, det har varit en ikon. Typ som Hullit som vi packade tidigare. Och ta istället för De Bruyne. För De Bruyne har ingen kemi just nu. En ikon har varit grymt bra fått. Tredje reserven, oj jag vet inte vad som händer där. Vi har Halilovic. Byter in honom så har vi faktiskt 88 kemi just nu. Vilket duger, men ratingen är inte där. Vi har Muriel, vi har ingen bra här. Vi tar Payet för att få ratingen. Nu får vi silver sista. Ja, sista reserven var ju tråkigt. Men vi avbyter den kvar nu. Kom igen, få upp kemin och så vidare. Vi får Sanchez 91 ratad. Gomez är ju för kemin. Men nu chansen vi tar Sanchez för han är 91 ratad. Vilket boostar vårt betyg. Nästa spel ger oss ja, Coutinho, Mané. Vi har Willian också. Men vi tar Coutinho för ratingen. Fem spelare kvar. Nu är någonting riktigt fett. Vad är det här då? Vi har Isco Disco. Hur löser Isco det till oss? 95 i kemi. Vilket är jävligt nice. Fyra spelare kvar. Vad får vi nu? Forsberg. Okej, vi tar Forsberg för ratingen också. Vi behöver en till Serie A-back, känner jag. Serie A-back. Vi får Vidal. Vi tar Vidal för eventuell kemi. Men vi har två positioner kvar. Kan vi få Ramos? Nej, vi får ingen bra. Vi får ingen bra. Baines. Men vi tar Danielli tar vi. För att få upp den här kemin. Så just nu ligger vi på 100 kemi i varje fall. Vilket är fett. Men ratingen är lite halvknackig. Målvakten nu i varje fall. Vad avslutar vi med? Det blir en 79 ratat Sorrentino. Så nu gör vi bänken och så kollar vi hur högt betyg blir i alla fall. Kan det bli 190 ratat bra? Jag pratar så snabbt för jag är så jävla hypad. Ut med Vidal. In med Mbappé. 189. Ut med Halilovic. In med Mertens. Fortfarande 189. Vi lägger dem i ordning så kollar vi hur det går. Kom igen. Kan jag få 190 ratat bra? För jag blir grymt jävla glad. Vi lägger så där. En gång till så där, ändrar så. Sen ska vi ändra det där sista där. De Bruyne in i kassen, ut. Fortfarande 189 rated draft. Vi kan göra det bättre tror jag. Om vi lägger in så där då. Och sen ut med Morales. Kör vi så. Okej, ut där, in med en Sorrentino. Det blev en, ja det blev, hände ingenting i ratingen, det gjorde det faktiskt. Säg inte att vi ska fastna med mållinjen med 189 rated draft. Det var grymt tråkigt alltså. För ni ser ju sjukt där, det är Neymar, det är Messi, Cavani, Dybala, Bonucci, Chiellini, De Bruyne, Sanchez. Alltså, ja, det är drygt, hur kan vi lösa det här? Men ska vi helt ärligt tror inte vi kan lösa det på något annat sätt. Men ska vi helt ärligt, Sanchez gör det sämre kemi. Och jag tror det blir en 189 rated draft. Men jag tror det är min bästa draft hittills. Vi tar en tränare på Liga Santander, vilket är nice. Och våran backlinje gav oss lite för dåliga ratings tror jag. Vad ska vi helt ärligt. Vi har två försök på oss till. Nu tar vi fixar minst en 190 rated draft. Det blir grymt, grymt nice som vi gör. Det sista försöket nu då. Kan vi få både Messi och Ronaldo? Det har varit kul att fått. Vi får en ganska bra formation med 4-3-2-1. Kan vi lösa det riktigt snyggt nu. Kom igen. Kaptenen är vanlig Ronaldo och Bale. Vad tråkigt.
Vi kör på en... Vi kör på Gareth Bale ifall vi får val, eller Team of the Year Cristiano Ronaldo nu. Nej, vi får Sanchez och Neymar. Vi kör på Neymar, striker då. Suarez kanske? Benzema får vi. Benzema är riktigt nice att få faktiskt. Så vill jag jättegärna få Cristiano Ronaldo, var grymt nice. Första centimittern då, vad har vi här? Kanté! Hallå, hallå Kanté! Det här måste typ vara spelets bästa kort om man kollar på statsen. Vi kör nästa mittfältare, vad har vi här? Kan det vara Modric? Det är Vidal, han är högt ratad, det är han faktiskt. Men sista centimittern i startelvan ger oss en Hernandez som vi kan ta och slänga in sådär, då har vi 37 i kemi just nu. Högerbacken, vad har vi här? Vi har Piszczek, vi har Kimmich, DeMarcus. Vi kör på en Kimmich skulle man kunna köra för att länka upp med Vidal skulle man kunna göra. Vi testar, vi chansar att testa sådär. Så gör vi så och sen byter vi så med 53 i kemi. Vänsterbacken nu då, vad får vi här? Vi har Digne kan vi ta. Det länkar lite med Kanté. Han är också i La Liga, vilket är nice. Här har vi Azpilicueta och Umtiti. Jag kommer köpa Azpilicueta så kanske vi kan använda Kanté i våran trupp. Andra mittbacken har vi Silvers. Fy fan vad tråkigt. Det tar Ramalho i varje fall. Länkar inte med någon. Målvakten kan vi få Neuer, Handanovic. Ja, vi kör på en Lopez för det länkar med Azpilicueta. Så just nu är det 87 betyg, 78 kemi. Kan vi få Ronaldo så jag blir jävligt glad. Nu får vi inte det. Vi har Jean-Fran, vi har Bernat. Vi kan köra på Bernat och lägga in honom som mittback där. Då har vi 11 mer i kemi. 89 betyg just nu, vilket är nice. Nästa spelare ger oss en Coutinho som länkar lite med Kanté. Så vi kör väl på honom. Kanske lite grann. Vi har 95 i kemi just nu, men bara 87 betyg. Vad får vi nu då? Kom igen! Där har vi Cristiano Ronaldo, det är exakt det vi vill ha. Vi ligger fortfarande på 95 i kemi, men Ronaldo, Bale och Benzema har fullt i kemi just nu, vilket är nice. Två reserver kvar, vad får vi här? Sterling, Ulreich kan vi faktiskt nästan. Vi skippar Ulreich, vi kör Sterling. Men det som var perfekt i laget just nu hade varit en Modric från Centimit. Han var riktigt bra, Modric Team of the Year. Sen om man får typ Alonso vänsterbacken i Chelsea. Och så sista reserven, vad har vi här? Vi har Vasquez, vi har Asensio. Blir det bättre kemi? Eller blir 4 sämre om vi lägger honom där? Vi har avbytarna kvar, kan få något till fett nu, kom igen. Oh, Messis Team of the Year, jävlar. Här får vi både Messi och Ronaldos Team of the Year som jag ville ha. Men nu måste vi få ihop den här kemin och ratingen. Kom igen. Det här är inte riktigt det vi vill ha, men ska vi helt ärlig. Vi tar bara han, Terango, eller fan han heter. Vi har 6 spelare kvar. Vi har Vass, okej. Vass. Vi tar och lägger in honom där. Det blir fortfarande samma kemi, 92. Skitsamma. Vi måste få in någonting fett nu, kom igen. Eriksen, okej. Vi tar dig för ratingen. Kommer inte lägga in den i laget i varje fall. Vad har vi här? Vi har Milner. Sule har vi, det är nice. Sule, du får mindre kemi, okej. Mindre kemi, det är inte så nice. Vi lägger in Bale igen och så har vi 93 kemi. Ja. Vi har en back kvar, sen är målvakten. Vad får vi nu? Vi får ingen mer Team of the Year. Det är ju tråkigt alltså. Chiellini, Florenzi, Vertonghen. Vertonghen kan vi ta för att få ihop den där länken. Så vi har 95 i kemi just nu. Och så tar vi våran sista spelare. Det är målvakten och det är en Hederin kan vi ta. Men vi fick ändå Ronaldo, Kanté och Messi in i samma draft. Kemin får vi dessvärre inte ihop, vilket är jävligt drygt. Men vi kollar hur högt ratat laget blir i varje fall. Vi har ändå Neymar, vi har Coutinho, vi har Sterling, vi har Asensio på våran reserv. Så vi byter ut Herrerin där. Asensio ställer för Bernat, 89 betyg just nu. Okej, kan vi få upp det ännu mer? Jag vet faktiskt inte. Kan vi få upp det till 90 betyg? Det var kul att ha fått 90 betyg någon gång i varje fall. Oavsett om vi inte har kemin där. Vi byter runt så. Och de är bra och sen tar vi ut så där. Och det ser jävligt mörkt ut om jag ska vara helt ärlig. Ja, det ser mörkt ut. Här har varit nice att fått Modric som centimeter. Eller typ Iniesta för att länka upp det bra med Messi. Sen en Alonso inform som vänsterback. En bättre målvakt och så vidare. Det är mycket man har kunnat ändrat på. Vår bästa kemi vi får är i varje fall. Ja, det blev sämre där. Vår bästa kemi är, vad kan det vara? Om vi tar Bale. Bästa kemi är 95 i kemi. Tar vi då tränaren så får vi upp det till 99. Så en 188 rated draft. Vi har ett försök kvar tror jag. Så hoppas kan vi få en 190 rated draft. Då åker vi då och hoppas på det bästa. Kan vi få en skitbra draft? Vi har gjort många försök. Vi får en 4-3-3 offensiv i varje fall. Man vill ändå ha trebackslinje med
mer yttrar. Men vad får vi nu då? Ja, det är en dålig kapten alltså. Det är ju inte bra. Vi kör på Benzema. Ja, vi får typ Ronaldo sådär. Vänster ytter nu då, kom igen då. Vad har vi någonting? Alltså det är... Nej, Ronaldo, du vill inte dyka upp. Höger ytter, Messi då, kom igen. Ja, men gubbar, hallå. Vi kör på Salah, kör vi för högre rating. Offensiv mittfältare, vad har vi här? Vi har Pires och Hadji. Let's go Hadji, kan vara nyckelspelare i våran draft i varje fall. Första centimeter. Ingen team of the year, det är inte nice. Men det är Rakitic, vilket är nice. Sista centimeter i startelvan. Det är Kantia, välkommen konungen. Första mittbacken, vad har vi nu? Vi har aldrig fått Ramos än så länge. Vi har aldrig fått den här jävla Ramos. Vi tar William som länkar ihop med Kanté. Andra mittbacken då, Cahill. Det är ju inte Ramos. Vi fick om Titti, vänsterbacken nu då, Marcelo. Nej men vad fan, boys, hallå. Vi kör högerbacken nu, kom igen. Kemin börjar komma dit. Det är dock lite oklart om jag ska vara helt ärlig. Vi har Bejerin här. Länkar bra, jag vill fortfarande ha Kanté in i truppen. Men vi chansar med en Roberto. Om vi får Messi sen får vi ihop det riktigt bra. Målvakten nu, De Gea kanske? Nej, ingen De Gea här inte. Om Titti har ju fullt i kemi så vi kan ju ta Ederson eller Kostil. Vi kör på Ederson, och chanser. Vi har 83 i kemi, 88 i betyg. Kanté och Hadji och Neymar är bra. Resten är inte så jättebra. Vi har Cancelo, vi har Payet. Vi tar Payet för ratingen. Vi har 4 reserver kvar. Vad har vi här? Vi har Mbappé och vi har Sterling. Vi tar Mbappé för ratingen. Vi måste fortsätta leverera nu också. Det där är inte att leverera, om jag ska vara helt ärlig. Vi har 2 reserver kvar. Vart har vi Messi? Vart har vi Ronaldo? Här har vi dem då, fan ta mig inte. Sista reserven nu. Kom igen, Ronaldo eller Messi. Kom igen. Marcelo och Ronaldo striker. Vi behöver inte Ronaldo som striker. Men vi behöver Marcelo, om jag ska vara helt ärlig. Vi kör på Marcelo. Marcelo, team of the year, let's go. In med dig där. Neymar får lite kemi. Vi väljer bort Ronaldo striker. Asensio har vi här. Asensio tar vi in. Lägger någonstans. 2 mer kemi istället för Salah. Då slänger vi in honom där också. Vad har vi här? Vi har Mané. Mané 86 rated. Okej. Okay. Kom igen! Vart är Ronaldo? Vart är vi Messi? Här har vi Guedes. Då kliver vi upp på 87 i kemi just nu. Vi har 4 spelare kvar. Det här ser mörkt ut. Vi har Isco har vi också. Ja, vi tar bort Kanté. Yes, bort med Kanté. Kom igen nu. Kom igen. Det är inte över. Men det alltså, jag vet inte vad alltså. Vi har sista backen. Vi har inte fått Ramos än. Hallå. Lindelöf, vi vill inte ha det, men vi tar det ändå. Och så målvakten. Vi avslutar starkt. Gör vi det? Det gör vi inte. Och det här var nog det sämsta draftförsöket idag, om jag ska vara helt ärlig. Det första var typ det bästa. Men vi ska kolla hur vi kan få upp med det här laget. Ja, 92 i kemi, 87 i betyg. Det är jättebra bänk. Men jag fick inte ihop kemin helt enkelt. Jag fick inte ihop det. Jag fick inte Messi. Jag fick Ronaldo striker såklart. Men jag känner mer vi behövde Marcelo än Ronaldo. Men vi tar våran tränare och vi får upp det kanske till... Vi tar den där. Vi får upp det till 93 i kemi. Och det var vårt sämsta försök enligt mig. Men mitt rekord är 189. Jag vet att man kan få mycket bättre än så här. Så vill ni se flera försök där jag får så högt rated draft som möjligt, så kommentera nedanför och lämna en like. Så kan jag fixa det. Men det var dagens video. Vi syns imorgon igen. Kolla även in min andra kanal och kolla in min merch. Såklart. Vi syns när vi syns. Ni är bäst. Vi syns. Hejdå. Getting better each day, stacking that to the cheesecake, look up to the low.